kära dagbok. Idag har jag kommit till Thomasgård. Det är jättefint. När jag satte mig i bilen regnade. Och nu är det uppehåll. Det har varit lite så här soldisigt, jättemysigt. Och det är så tyst. Det är bara fåglarna som kvittrar lite. Det är helt underbart. Vi håller på nu och ska börja laga lite kvällsmat. Eller middag, eller vad man nu kallar det. Och det ska faktiskt bli lite mysigt att bara sitta och snacka lite och se vad sommaren kan erbjuda. Han skrattade lite, Thomas, och sa att vi ska fässa kor imorgon. Jag vet inte om jag är med sådana kläder. Men, det är bara att ta på sig så neutralt som möjligt, tror jag. Jag tror inte kossen uppskattar den här rosa tunika. Men, vi får se. Det är det jag har som skräpkläder, för det är väl det jag ska få mig imorgon. Och gummistövlar, absolut inte flipflops. Men man lär sig. Så är det ju. När man är på landet. Mm. Ja, vad ska jag säga mer då? Det är härligt. Och nu kör vi. Nu börjar vi. Tar vi för oss.